Hej, det var Linda Hallberg här. Idag så är vi på Makeup Store och hälsar på och jag kommer visa er en vardagsmakeup och en festmakeup med hjälp av deras produkter. Makeup Store är mest känt för alla glada färger på ögonskuggor, läppstift, läpppennor, ögonpennor, glitter och så vidare. Och jag kommer även visa er att det finns en liten annan värld bakom alla färger, till exempel hudvård, parfymer och hårvård. Så det är bara att hänga med. Det här är en av mina favoritsektioner på Makeup Store som heter Fragrance Library och det är dofter. Min favoritdoft den heter Your Valentine och det är den jag håller i nu. Doftar väldigt vaniljigt och är lite tyngre än många andra lite söta dofter som finns. Här är hudvårdshyllan och här finns, förutom hudvård så finns det lite hårvård på översta hyllan. Och sen så, man komponerar ihop sin egen hudvårdsserie helt enkelt så att man får det som passar just för ens egen hudtyp. En favorit här är smurfmasken. Det är en lermask som är blå, som ser ut så här. Kallas för smurfmasken i folkmun och den är jättebra för att till exempel ta bort orenheter och rensa huden på djupet ifrån skit. Innan jag börjar med sminkningarna så ska jag tvätta av mig det smink jag redan har på mig och jag kommer köra med cleansing oil. Den tar bort både vattenfast smink, vanligt smink, ögonmake och ansiktsmake. Man ska skaka den innan man använder den och det glömde jag. Så. Så, här är jag. Jag ska fortsätta med ansiktsvatten, ansiktskräm och ögonkräm innan jag börjar med makeupen. Så då kör jag bara face mist, funkar som fixeringsspray och som ansiktsvatten. Enkel och bara spruta på sådär. Och sen eftersom jag är ganska torr i hyn nu när det är kallt ute så kör jag en kräm som heter Nighttime i ansiktet. Så att man kan köra nattkräm även på dagen om man är torr i hyn. Massera gärna in krämen så att man får igång blodcirkulationen lite grann. Och uppåt och bakåt och inte neråt för vi vill inte dra ner huden och få såna här bulldogkinder i förtid. Sådär. Och sen så kör jag en moisturizing eye roll-on. Precis under ögonen och precis under brynet. Aldrig på själva ögonlocket. Och där kan man dutta ut lite efteråt om man tycker att det blir överflödig kräm någonstans. Och nu ska jag börja med basen. Det är det jag tycker är allra roligast. Jag kommer börja med concealer, Coverall Mix. Och jobba med pensel nummer 206. Med den. Man får inte peta i en kladdig produkt utan man jobbar med baksidan av penseln och baksidan av handen och liksom jobbar därifrån sen. Man jobbar med gult mot rött. Rosa mot blått under ögonen till exempel. Den ljusa kan man använda om man är väldigt ljus i hyn till exempel. Eller om man kanske vill highlighta under ögonbryn, på näsryggen eller kindbenen. Jag ska börja täcka lite rött och då använder jag den gula. Och det gör ingenting om man blir lite fläckig i det här steget. För att det kommer nästa steg att kunna neutralisera sen. Så här är bara grovjobb kan man säga. Och vissa jobbar med concealer först och andra jobbar med foundation först. Och det är ingenting som är rätt eller fel utan det är helt upp till vad man själv tycker funkar bäst. Coverall mixen den är ganska så torr i konsistensen. Så tycker man att den är för torr så kan man blanda ut den med sin foundation eller sin dagkräm. Eller till exempel runt ögonen med sin ögonkräm. Och sen så lite räcker så att man inte tar för mycket av den. För det är jättevanligt att man tar för mycket och då kommer den bara att kaka sig. Så att väldigt lite i och med att den jobbar med motpigment. Så den jobbar inte med att bara täcka över någonting utan det rosa täcker det blåa till exempel och det gula täcker det röda. Så att man behöver bara väldigt lite. Så, nu känner jag att jag är klar med det steget. Med concealern. Så nu ska jag gå på foundation.
Jag kommer använda 2 stycken och det är CC Foundation Light och CC Foundation Fair. Och de 2 färgerna kommer jag jobba med både att ta i hela ansiktet och att highlighta vissa partier i ansiktet med. Så jag kommer börja med att ta den som heter Fair, den allra ljusaste, och lägga på partier i ansiktet där jag vill highlighta. Jag vill highlighta partier som haka, näsa, kindben och panna. Så att jag får lite mera form i ansiktet. Och jag tycker i vilket fall det är alltid schysst att använda 2 färger när man jobbar med concealer. För att då får man en bättre, man får en snyggare finish i ansiktet när man är färdig. CC Foundationen är väldigt bra täckande tycker jag. Och funkar även att använda utan concealer om man inte vill ha det. Jag kör även köklinjen med den ljusa. Och ni ser här nu att concealern som jag la förut, den jämnas ut och blir i samma färg som foundationen blir. Nu kommer jag ta, vad är den? Där. Färgen som heter Light. Och jobba med i resten av ansiktet. Och jobba ihop den med den ljusa så att det inte blir några skarpa kanter. Och jag duttar mer istället för att måla med foundationpenseln. Så att det inte blir några ränder i ansiktet. Och försöker på ett snyggt och smidigt sätt liksom försöka få ihop de 2 olika färgerna. Så när jag har lagt foundation så är det dags för puder. Och puder har man ju för att foundationen inte ska rinna av under dagen. Och jag brukar använda en puderpuff när jag lägger puder bara för att få det att sitta ordentligt. Jag använder ett puder som är transparent med lite gula pigment i som heter Milk. Och det tycker jag är så bra att man kan använda det året om utan att bli antingen varken blek eller för blek eller för brun. Utan det funkar alltid. Och just det gula, det reducerar lite rött om man nu känner att man har lite röd om kinderna eller röd om näsan och så vidare. Så jättebra touch-up puder också. Och nu kommer jag bli väldigt, väldigt matt i hela ansiktet. Jag kommer ändra på det sen. Sen vissa vill ju vara matta och vissa vill ju vara lite blankare. Jag gillar att vara lite glansig i hyn för jag tycker man ser levande och frisk ut då. Men är man väldigt blek tänkte jag säga. Är man väldigt fet i hyn så kan det vara skönt att vara matt också för då glänser man ganska mycket ändå. Nu ska jag lägga en highlight igen i färgen Sinai. Det är det ljusaste Wonder Powderet som finns. Och det är jättefint att lägga på till exempel kindben, näsrygg och sen lite på hakan och lite på pannan. I pannan. Så jag börjar på näsryggen. Bara för att få liksom lite liv i ansiktet. Och sen så även på kindbenen. Så, och sen så kommer jag att ta hand om shading allra sist faktiskt. Eftersom jag kommer vara så mycket och greja i ansiktet här nu så att jag vill inte att det ska bli några fläckar i typ shading och rock. Så att vi tar det sist. Nu kommer jag köra ögonbryn. Till brynen så använder jag en produkt som heter Tri-Brow Color. Finns även för rödhåriga om man vill det. Den heter Duo Brow Color. Jag kommer använda alla 3 färgerna här när jag gör mina bryn. Och jag börjar med den mellersta. Använder pensel 110 som är lite snedställd. Och lätt att komma åt överallt. Puffen på handen har jag för att jag inte ska vara i ansiktet och greja med händerna så att det blir fläckar i basen. Nu känner jag mig klar med själva formen på ögonbrynen men jag är inte riktigt färdig än. För jag ska börja med en brow fix som är en genomskinlig gelé som jag kommer att borsta upp stråna med så att de liksom hamnar åt samma håll allihopa.
Och så att de håller sig på plats. Och när jag har gjort det så kommer jag att ta antingen concealer eller foundation och rensa upp allting som jag tycker blir ojämnt precis under ögonbrynen. Nu kommer jag använda Coverall-mixen igen, den ljusa färgen. Och måla under ögonbrynen. Och på så vis också skapa en highlight som gör att det lyfter hela looken och gör att du ser piggare ut. Nu ska jag börja med min vardagslook, så jag kommer börja med en primer för att skuggan ska sitta. Och den här heter Eye Primer Tinted och den är lite färgad. Jag tycker personligen att skuggorna fäster bäst på den här helt enkelt. Jag kommer applicera med en pensel som heter 216 på hela ögonlocket upp till ögonbrynet. Det här kan man göra med fingret också, fast inte när man har långa naglar. När man lägger primer så är det viktigt att man inte tar för mycket, för att då kan det ge motsatt effekt. Så det räcker med att bara lägga väldigt, väldigt lite och liksom jobba ut det ordentligt på ögonlocket. Jag kommer använda 2 ögonskuggor. Desert och Smog, det är mina favoriter vad gäller just vardagssneaker. De är matta båda två och jättesnygga att använda tillsammans med andra skuggor eller för sig själva. Så jag kommer börja med att lägga Desert, den ljusa, på ögonlocket. Lägger med en stor skuggpensel som har nummer 106 och lite motskott. Och sen så kommer jag använda Smog som jag kommer lägga lite in på ögonlocket och sen så kommer jag tona den ganska mycket uppåt. Det här är 2 färger som passar blåögda, brunögda, grönögda. Så det är ingenting just bara för blåögda. Nu bytte jag pensel för nu suddar jag färgerna. Och använder penseln som heter 117. Så. Och sen så tar jag en penna som heter Not So Dark. Och kör under ögat bara för att markera lite grann. Bara väldigt, väldigt lite, för jag kommer sudda ut den här. Så att det bara blir mest som en skugga under ögat. Och sen lägger jag Smog ovanpå. För att fixera. Så att inte kajalen kladdar av sig eller försvinner under dagen. Här kan man även ta den vita suddpenseln igen. Bara för att få en fin tonad look. Sen kan man ju vara lite röd i vattenlinjen. Och som jag berättade innan med concealer så täcker ju gult rött. Så jag kommer använda en gul penna i vattenlinjen som heter Vanilla. Just för att bara neutralisera. Och jag vill inte ha en vit vattenlinje för att vitt är inte naturligt på huden. Det är ingen naturlig färg. Så därför väljer jag bara neutralisera så att det blir så naturligt som möjligt. Och sen så det sista som ska på egentligen på ögonen på vardagsmakeupen är mascara. Nu ska jag börja med fransarna och måla mascara med volume mascara som ger volym till fransarna. Så jag böjer dem alltid innan jag målar. Så. Och sen börjar jag måla under fransarna. Då var mascaran färdig. Och sen så tänkte jag att jag ska fuska för att jag känner att jag har en liten finne där som tittar fram.
bara duttar jag dit med pennan som heter Taupe. På läpparna tänkte jag att jag ska matcha ögonen lite med ett nudefärgat läppstift som går lite åt det bruna hållet. Det heter Bear. Och i och med sen att jag kommer bygga på den här makeupen till en festmakeup så kommer jag fortfarande inte att göra någon shading och jag kommer inte lägga någon rouge. Eftersom att då kommer jag vara kladda i ansiktet och förstöra det. Så vi låter det vara så här så länge. Så har vi det här som min vardagsmakeup.